Vi har fått ett pris, ett jättefint pris. Vi får beställa ett konstverk till Smålandsoperan för 10 000 kronor. Det är ju jätteroligt. Men vi har inget operahus. Vi har ingenstans att ha konstverket. Så vi måste ha det med oss när vi kuskar runt mellan olika scener. Vi behöver ett konstverk som är tåligt, litet, får plats i en resväska ungefär och som kan stå i foajén på de olika platser där vi spelar. Och vi vill förstås ha ett konstverk som stämmer med vår själ, Smålandsoperan, operan för alla människor, som berättar historier om Småland och smålänningar och hur det är att vara människa. Vi vänder oss till alla konstnärer som vill vara med och gestalta det här på något sätt i konstform. Och nu väntar vi med spänning på att se vad vi får in för förslag. När ska det vara klart? Vi vill hemskt gärna ha med det i foajén på vår premiär av Figaros bröllop. Och den är den 22 juli.